jag blir så extremt glad när jag ser som att det är människor, för att jag vet vad de har gått igenom för att komma dit de är, hur mycket de har kämpat för att komma dit de är. Vissa kan bli bara avundsjuka på de där människorna, men de där fattar ingenting. De där har inte gått igenom det här jag pratar om, liksom det här kämpande. Jag har gjort det, jag vet vad det krävs för att komma dit jag är idag, det man har åstadkommit, prestationer och allt det här. Jag vet, det enda jag kan bara säga till alla där ute, att ingenting kommer av sig själv här i livet. Det är hard work and dedication. Hallå allihopa, välkomna till loungen. Idag har vi en sjukt intressant gäst som heter David Teimour, UFC-stjärna i UFC då. Och flerfaldig SM-mästare i thai-boxning. Men han är också den första svensken någonsin som har gått 5 raka vinster i UFC. Det har aldrig hänt tidigare, även om kollegan Alex har gått, jag tror 6 stycken va? Men det var inte första 6 matcherna. Så att jäkligt kul att få sitta och prata med honom här. Men ni som har missat att följa oss får gärna göra det på Instagram, Facebook, LinkedIn, där vi heter Sales Lounge. Och ja, vi kör igång. Välkommen David. Tack snälla. Hur är läget? Tack. Jo då, det är fint, det är fint. Sjukt kul att ha dig här. Jag tänker att vi ska prata lite grann UFC allmänt, businessen där, sjukt intressant. USA har ju verkligen blivit stort senare åren, dels på grund av många svenskar som har gjort jäkligt bra ifrån sig där, och sen så har sporten växt som fan. Och sen tänker jag, det finns ju inte många fler, i alla fall inom idrottsvärlden, som kan prata mindset och liksom personlig utvecklingen än vad ni fighters kan göra, och speciellt ni som har också gjort det jäkligt bra. Så det tänker jag att vi ska ta oss in i lite grann. Sen vill jag sjukt gärna höra mer om din karriär och liksom hur du har tagit dig dit du har tagit dig, och vem du är också. Du har gjort jäkligt bra ifrån dig nu från början, men jag tror det är inte jättemånga som vet om din bakgrund helt och hållet. Har du gjort någon podd tidigare eller? Jag har varit med på några lite intervjuer både lite här och där, både i Sverige och internationellt. Så jag såg att du var på, vad heter han, Ariel Helwani, eller vad heter han? Ariel Helwani. Helwani. Det var i New York, Wall Street. Ni var på hans show? Ja, precis. Ja. Jag är fortfarande överraskad över att han inte har blivit knockad av någon UFC-stjärna än. Han är ganska, det känns som att han provocerar alla som kommer dit, eller alla som liksom han intervjuar. Ja, han trampar på trådarna. Ja, många tår alltså. Han har klarat sig hittills. Jag hoppas att jag klarar mig här idag också. Jag ska inte provocera dig, jag lovar. Vi får se hur det går. I buren där, hur många sekunder tror jag skulle klara mig? Det är en bra fråga. Hur mycket kan jag springa utan att du kommer ifatt mig, tror du? Alltså, det är en oktagon, så du vill inte springa så långt. Jag får springa runt och runt. Men välkommen hit en gång. Du, vem är du? Vart är du från? David Teimour, 29 år gammal, född och uppväxt Stockholm, Järfälla från första början. Sen flyttade jag över till Botkyrka då. Du har en brorsa också som är UFC-fighter. Precis, ja. Daniel. Och sen har du en brorsa till som vi snackade om precis innan. Han är barber. Gabe, precis. Frisör. Ja. Och har du några fler syskon? En lilla syster har jag också. Så vi är 3 bröder och en lilla syra. Hur gammal är hon? Hon är, vad är hon nu? 21 är hon. Okej. Okay. Ja. Jobbigt att växa upp mer, eller? Ja, det går så snabbt. Hon var liten, så nu plötsligt. Hon är 21 år gammal. Hon var yngre, hon var i skolan. Uh-huh. Och, alltså, de vet att hon har sina bröder som är kampsportare och sånt. Ingen vågar kolla på mig. Du är 29, eller hur? Ja. Men när började du fightas? Från början spelade jag fotboll. Jag har hållit på med ganska mycket idrotter, har jag gjort. Allt från hockey, tennis, fotboll, simning. Jag har hållit på med ganska mycket sporter. Men fotboll var liksom det jag höll på mycket med när jag var yngre dagar, om man säger så. Vad spelade du för position? Jag var mittfältare, var jag. Jag sprang som en häst. Så liksom, jag höll på med fotboll, och sen så började min bror Daniel började med thai-boxning. Så han sa till mig, du får komma förbi någon gång för att testa. Så jag gick förbi en gång och testade på det. Det var kärlek vid det första ögonkastet, eller vad säger man? Så jag tyckte om det, och så direkt och sa att det här jag vill hålla på med.
Jag tyckte det var kul. Det var som här Rocky-filmerna. Man står i säcken och du vet allt det här. Vakna på morgonen, kläcka två ägg och du vet det här. Ut och springa. Och... Du började med allt direkt? Ja, rutinerna alltså, och allting. Det var all in liksom. Det hur gammal var du då? Så? 14, 13, 14 där någonstans. Men ja, men det var det vi höll på med. Så åkte vi. Vi reste ut i Thailand. Jag gick redan min första match efter 3 veckor. Så ja, jag gjorde bra ifrån mig. Så att det gick bara vidare och vidare och vidare. Hur gick första matchen? Jag vann på ja, knockout. Ja, så direkt så sa tränaren, fan, det är för stor potential på dig. Så sen kom det ett nytt kapitel, MMA. Men för de som inte vet vad MMA är, som lyssnar och tycker det här är spännande ändå, så är det mixed martial arts. Mm. Det är en blandning av de olika kampsporterna. Har jag rätt då? Ja, ja, det är som en femkamp liksom. Brottning, boxning, thai-boxning, jiu-jitsu på marken. Så det är ganska allround. Det är brett. Och det är väldigt lite skydd. Ja, väldigt lite. Men det beror på, man börjar ju som, ska man börja som amatör, då är det lite mer, då har man benskydd och så vidare på sig. Men när man går till proffs, då är det bara handskar man har på sig. Då har man inga benskydd eller något sånt. Men när ni började fightas, alltså började med thai-boxning och så, vad säger era föräldrar? Ja, det är klart. De har ju, det var ju, de hade ju sina, ska man säga, fördomar om man säger så. Det är ju kampsport. Som många har som inte är insatta. Ja, det var ju mycket clinch med föräldrarna i början om man säger så. Du vet, det är en mamma liksom, ska man säga, det är som alla andra mammor runt om i hela världen. Det är ju en son. Det är lite jobbigt. Det är jobbigt för dem att se dem där uppe, kliva in där i ringen och liksom tävla och katt och blod och sånt här. Så... Men vi har hållit på med det nu så många år och nu är det liksom, nu har de vant sig och liksom de är ändå glada och stolta över oss för att vi håller på med det vi gör, det är något vi tycker om och att det finns ju mycket ungdomar nu för tiden som håller på med dåliga saker, droger och att de... Liksom, de har blivit missbrukare och etc. Så de är ändå glada att vi gör någonting bra och vi hamnar på en bra väg och spår liksom. Ja, UFC för de som då inte vet det, det är en... Det är, själva sporten är MMA, men här organisationen heter UFC. Så det är som fotboll, själva, det heter fotboll, själva sporten, men organisationen heter Champions League till exempel. När fick du kontrakt med UFC då? Det var 2015 var det. Du har gått 5 matcher hittills och vunnit alla. Mm. Du är i 155 kilo, eller 155 pounds klassen som är runt 70 kilo va? Ja. Någonstans mellan 65. Och det är den överlägset svåraste kategorin just nu. Oh ja. Jag brukar säga att det är myrstack. Det är liksom det är nästan mellan 100-150 fighters i min viktklass. Det är den absolut tuffaste viktklassen. Och de som är på toppen också, det är Conor McGregor, det är Khabib och alla de här, ja. Eller? Runt omkring där, ja. De kilorna. Ja. Och du har gått 5 raka. Ja. Ja, liksom om man ska jämföra min viktklass med andra viktklasser i UFC, det finns viktklasser där det är kanske 20-30 fighters, men just min viktklass lightweight, det är en myrstack. Och jag ändå som kommer från det, vad ska man säga, lilla Sverige, som är liksom åstadkommit 5-0. Jag är den första som någonsin från svensk mark som har lyckats åstadkommit 5 raka segrar nu från debut. Och jag är just nu, idag är jag nummer 17 rankad. Det är fett. Ja. Du är nära topp 10 nu alltså. Från thai-boxning, hur går man över till alltså MMA och sen UFC? Var det planen? Eller råkar du hamna där? Nej, alltså grejen är, vi har hållit på med thai-boxningen, K1, i som jag sa, cirka 13-14 år har vi hållit på med det. MMA, då, på den tiden var det liksom K1, det här Japan, och det var Grand Prix och allt det här, K1 Max. Sen så började UFC, blev ju gigantiskt. Sen började det växa jättemycket. Så var det jättemånga som ville typ se oss i oktagonen, i buren då. Så kom det frågor hela tiden. Fan grabbar, när ska vi få se er till bröderna Tamer in the cage, in the octagon? Så jag bara, vi håller på. Än så länge så kör vi K1, thai-boxningen. Så jag kommer ihåg, jag var hemma ibland, så kom det UFC-galor. Jag kunde bara kolla någon minut, två, så bytte jag kanal. Varför då?
Ja, jag kunde se typ, jag bara, vad håller de på med? De på brottas och kramas och du vet. Ja. Ja. Det händer ingenting typ. Nej, det typ liksom, ska säga, det är som att någon, två personer skulle spela ett spel, de spelar schack och man inte kan spelet alls. Det är inte lika kul, då tar man fram kanske mobilen och går in. Det är typ så. Sen så, nej men vi bestämde oss till slut att ta oss till MMA-klubb och testa på lite grann. Det var helt nya rörelser och mönster för kroppen och liksom rulla på mattan och ligga på marken och massa lås på bena och strypningar och vänster och höger. Nej men det var intressant, det var kul faktiskt. Kul att lära sig någonting nytt och utvecklas. Ja, ja, exakt. Det var jättemycket detaljer att tänka på. Man kunde bli bara, det var så här hjärngympa. Du kunde bli helt slut bara mentalt. Det alltså jag brukar säga att kampsporten är som ett schack, som ett schackspel. Nej, så var det dags att gå sin första debut då. Men jag hoppade direkt till proffs. UFC då, direkt? Nej, inte UFC. Det finns en hel del faktiskt organisationer som är under UFC. För MMA är det så att man ska bygga upp sitt rekord för att komma in till UFC. Du ska ha typ 10 matcher. Det är lite som att kvala in dit. Ja, liksom. Ja, precis. Mm. Så nej, men då började jag gå match efter match efter match. Vann alla eller? Nej, min debut faktiskt. Så jag hade precis gått 2 veckor innan hade jag gått en thaiboxningsmatch. Då fick jag förfrågan om att de hade varit lite snack innan också. De ville att jag skulle gå. De skulle ha en, det var här i Stockholm då, i Solna, så skulle de ha en MMA-gala här. Den gick bra i stort sett så, men det var på poäng tekniken som de gav till den andra. Men jag har kvar så roliga minnen. Jag kommer ihåg när han typ tog mina ben och ville typ brotta ner mig. Jag tänkte typ så här inombords, jag bara, vad fan håller han på med? Sen säger jag bara, typ David, jag bara, det är MMA. Det är inte thaiboxning. Förstår du? För det var svårt att ställa om. Ja, liksom. Så det var en helt ny grej för mig. Jag sa till dem att jag har inte hållit på med det här länge liksom. Så nej, men efter det så... Det var bra kanske att bara slänga sig in i det där direkt. Så att du fick den där chocken. Liksom. Ja. Vad håller han på med? Okej, nu måste jag... Hade jag fått spela tillbaka sidan så hade jag kanske gått en amatörmatch i MMA innan. Bara för att känna av hur den världen ser ut där inne i buren. Bara för att känna på... Du har vunnit 5 raka i UFC. Du behöver inte spela tillbaka tiden och ändra på någonting. du har vunnit 5 raka. Det är lugnt. Ja. Du har klarat dig. Ja. Det var den matchen. Sen efter det så... Alla vinster. Inte torskan ända? Nej. Det är helt sjukt. Ja. Du gick några matcher, du vann allihopa, kvalade dig in liksom till då UFC. Hur gör man det? Är det de som hör av sig? Är det Dana White? Han är ordförande där. Är det han som hör av sig? Eller hur kommer man in i UFC? Vi sökte in till The Ultimate Fighter, den här dokusåpan, reality-serien. Så... But Ultimate Fighter är typ en reality-serie om UFC-fighter som håller på och typ kvala in. Mm. Lite så, eller hur? Mm. Och man coachas varje säsong av 2 stora stjärnor där, och du hade en coach som är väldigt känd. Vad hette han? Irländaren. Conor McGregor. Han som kastar stolar och grejer mot bussar nu för tiden. Conor the McGregor. Då kom du in i den reality-serien. Vi hade skickat in all information gällande mig, satt med managern, så hade vi skickat in till dem. Och det lät intressant för dem. Och då bokade de ett flyg till mig ner till Vegas. Då var det fighters från hela världen som ville söka in till att komma in på det här. Det typ som, vad ska jag säga, Big Brother, typ så, med inom fighting. Så det är då, inte lika töntigt som Big Brother. Ja. Säga. Ja. Man bor i ett hus, vi bodde på en stor mansion där det är typ 20 fighters som bor och lever tillsammans i cirka 2 månader då. Då gjorde vi massa tester. Först var det fysiska tester, sen hade vi intervjuer. Så då var jag utvald, en av alla. Det var massor med människor där. Då var det sista skedet efter det, så då skulle vi gå match. För att det är typ vinna eller försvinna. Det var på en torsdag var det. Så vinner du, kommer in i huset direkt. Förlorar du, så åker du hem iskallt. Ja, exakt så var det. Jag vann den, då visste jag, ja, grattis, nu har du kommit in. Då kom jag in, då fick jag de satt på mig mikrofon och det här. För man har ju på den 24-7 när man är i huset. Ja, då var vi där i 2 månader. Då var det Team Europe versus Team US. Sen så det ni gör är att ni tävlar x antal gånger under den. Precis.
så att man tävlar då i huset och att de ska få en bild av dig, vem du är och vad är du för fighter typ, hur din stil är och så vidare. Jag är en väldigt actionfull stil liksom. Det är striking, det är ju slag och spark och liksom, det är sånt folk vill se. Så Dana White liksom, han, varje gång jag gick in där i oktagonen, jag såg på han efteråt, alltså han stod upp, han var så helt inne i liksom, han, David, I'm gonna keep doing this great work. Alltså han bara, love it. Alltså, han var verkligen, du vet, stöttande. Ja, nej, han älskade det. Sen fanns det vissa som bara låg och kramade. Som gav de då bara kontrakt till de som de tyckte om, eller var det den som vann mest? De kollar på din stil i helhet. På grund av mina goda prestationer, så då fick jag ett kontrakt med UFC då, efter den tiden då i The Ultimate Fighter. Hur var Conor då? Conor? Var han också i huset med er, eller? Ja. Nej, men vi har haft har du hans telefonnummer? Goda tider. Ge den till mig. Ska vi ringa nu här live? Vi ringer nu, live här. What's up there? Hur kommer det gå mot? Han är skön. Jag ska säga typiskt här irländsk, du vet. Om du går till Irland, du vet. What's up mate? Du vet de här livliga. Den stilen. Personliga, liksom. Ja, exakt. Conor var skön. Men han är inte så gammal heller. Han är inte 30. Han är också en ung kille, om man ska säga så, som... Som har sitt mål. Han är en som sticker ut ur mängden. Han har verkligen, om man tänker då, för jag kommer ihåg, han tänkte alltid stort. Jag kommer ihåg när jag skulle, om jag ska spola fram det, jag hade matchen i min tredje match i UFC, när jag gick i Vegas då, så träffade jag hela hans team. Så jag bara, hur är det med Conor, hur mår han då? Han bara står och pratar om sina miljon matcher. Då hade inte han mött Floyd Mayweather ännu. Han var typ, vi får se vad som är. Han står och pratar om sina miljonmatcher. Han alltid tänkt stort liksom. Men sen till slut så var det matchen av. Han är ett fenomen alltså. Ja. Han klarar av både prestationen och det personliga varumärket. Sälja sig själv och allt det där liksom. Ja, han är ikon och han gör ett fantastiskt jobb. Verkligen. Och han är ett fall av tusen liksom. Conor är, han är speciell, det är han absolut. Mm. Men sen då var ni där i 2 månader alltså och körde den där reality-serien. Sen så Dana höll koll på allting, alla fighters och sådär misstänker jag. Och sen så är det han som väljer vem som får kontrakten, eller är det flera bakom kulisserna? Det är fler, det är det. Men han har nästan allt att säga. Ja, han sort sig mycket. Han är president av UFC. Han är också delägare av hela UFC, om man säger så. Dana är skön. Vi har varit ute och festat tillsammans. Och... Är han bra på att dricka? Dana? Ja, han har irländsk blod. Så. Okay. Så, ja. Men du har en manager, eller? Nu? Mm. Som sköter liksom de förhandlingarna och hela den biten. Så. Ja, John Jones. Vi har samma manager. Det, alltså de sköter de allt ifrån liksom vilka du ska möta till liksom hur avtalen ska se ut och så? Tillsammans med dig då? De har hand om med UFC liksom, mina matcher, matchandet och allt sånt, mitt kontrakt och alla mina UFC-matcher och sådär. De är duktiga på sin grej. Sen liksom, det handlar om att göra bra ifrån sig så att din manager också kan jobba in dig och så vidare. Så nej, men de är duktiga. Men när du fick kontraktet då, alltså hur ser ett sånt kontrakt ut? Är det, man skriver ett kontrakt med UFC och sen är det 5 matcher man får, eller vad? 4 brukar det vara. 4 stycken? Ja. Då är man garanterad 4 matcher eller? Nej, vissa har blivit dumpade från efter första matchen. Okay. Det för gäller, att man inte presterat typ. Ja, det gäller att liksom göra bra ifrån sig. Men då får man ett sånt där kontrakt och så får man x antal $1,000 för per match då. Mm. Och plus bonus på liksom prestation, eller? Är det något så här standardavtal som är officiellt? Hur mycket man får per match? Nej, det är väldigt svårt att säga. Det är från atlet till atlet. Men det här när Conor säger 50 G's baby, du säger 60 G's baby, det är ju nästan 500 000 svenska. Vad är det? Det är prestation, eller? Det är precis. Det är om du gör någonting spektakulärt. Om du skulle göra typ galans finaste lås, då får du en bonus för det. Eller om du skulle göra galans finaste match. Om du skulle göra den finaste knockouten eller något liknande. Prestationen, då får du en bonus. Då får man extra liksom. Men hur är det alltså, som när man är ny? Är det mycket pengar? Alltså, kan man leva på det?
med ett avtal på UFC? Alltså endast. Nej, inte alltså, i början är det lite, det är lite tufft i början. Det är, men får man ha andra jobb också då? Ja, kanske lite deltid och sånt. Och, men sen gäller det också med tiden när du har gjort bra ifrån det och så vidare. När du har byggt upp liksom ditt varumärke och du är bra och du får sponsorer. Du kommer sponsorer som då, det hjälper till dig. Så småningom när du har bra sponsorer och du har, kontraktet blir bättre och ingenting kommer av sig själv. Det är du som måste göra allt. Ja, så gör du bra ifrån dig, har vunnit dina matcher. Sen att du ska få ett nytt kontrakt och så vidare och så småningom sponsorer och så vidare. Då kan man... Det är det som är intressant också. Allting hänger ju på dig. Alltså, allt ifrån att bygga ditt varumärke till att vinna, till att öka intäkter och allting. Det är som entreprenörskap liksom. Det är så som allt annat. Ingenting, jag brukar säga, ingenting kommer av sig själv här i livet. Det är du som måste liksom kämpa och jobba. För tror man att allt ska komma av sig själv, då är det bara att glömma liksom. Det är bara att drömma på liksom. Så nej, men du måste liksom jobba hårt, tro på dig själv och liksom. Men när insåg du det? Är det enkelt för dig eller? Är det här så kul så att du bara går till träningen varje dag? Nej. Eller är det att du vet att du måste göra det tråkiga för att få det roliga? Nej, ja, alltså du måste... Det kommer jättejobbiga. Jag har gått igenom tuffa perioder, har jag gjort. Där man har kommit till nivå typ att fan, du vet. Ska man fortsätta med det här, du vet? Ska man kanske satsa på någonting annat? Du vet, jag har kommit där för om man ska säga, både ekonomiska biten och sånt. För tills det är som att när du ska öppna ett företag, du sätter jättemycket, du mycket pengar på marknadsföring och allt sånt. Sen ser du på fan, nej, men det har inte gått som jag tänkt, fan, ska jag fortsätta eller ska jag skita eller ska jag gå till det, typ så. Det är liksom att man ska aldrig ge upp. Man ska alltid kämpa, man ska alltid tro på sig själv. Det finns jättestor konkurrens där ute. Och konkurrens har alltid funnit och kommer alltid att finnas. Så du måste tro på dig själv och vara bra på det du gör. Men när du var i de här svackorna då? Ja. Typ, vad kunde det vara för situationer? Är det någon när du har förlorat eller bara liksom... Jag kanske är duktig men det ekonomiskt går inte ihop. Eller ja, nej, men det är typ ekonomiska. För att ska du satsa så mycket då kan du inte ut och jobba som alla andra. Jag är ju en utbildad byggnadsingenjör. Okej. Okay. Ja, ja. Så jag har ju papper och allt, men det är ju svårt för mig att jobba som alla andra heltid för att jag håller på med min träning så mycket som jag gör. Men vad gjorde du då under... Kör du all in nu eller? Helt och hållet? Ja, nej, men jag har alltid kört all in. Ja, du har gjort det? Går inte, nej, men alltså, det går inte att köra. Jag ska säga, man måste göra det. Du kan inte köra halvdant. Det går inte till att komma till den nivån jag är idag. Ja. Hur ofta tränar du? Inför match är det 10 pass i veckan. Och inför match, så när du, varje gång du har match, då är det som ni kallar det för camp, alltså träningsläger. Ja. I hur lång tid innan? Inför match, 2 månader brukar det vara. Sjukt. Och då, vad, liksom, hur ser rutinen ut då? Det är äta, träna, sova. Bara? Konstant? Ja, ingenting annat? Ja, äta, träna, sova. Det är stentufft. Jag är ju polare till mig som spelar i höga divisioner i både fotboll och lite... Ja. De säger själva att det ni håller på med, det ni gör, det går inte jämföra. Det är bantning, det är vikten, det är kosten, det är jättemycket och nej, men det är jättetufft. Det är att kliva in där i oktagonen liksom, det är ingen dans på taggtrådar brukar jag säga. Ta oss igenom från, alltså, när du får en fight. Du har gått 5 stycken. Mm. Från att det är managern och du och UFC, ni diskuterar vem det kan vara, du får en fight och sen så okej, den här passar oss liksom. Mm. För det är inte som i fotboll där man går, det är en turnering där man möter nästa och nästa och nästa och nästa, och det är liksom sådär, man möter den som passar den för det läget beroende på vart man är i rankingen och varumärket och pengamässigt, hur det går ihop och allting, eller hur? Mm, ja. Och sen så när ni väl får matchen då, vad händer då? När vi väl får matchen då går man in i, då sitter man ner med tränarna och lägger upp en plan då hur själva campen ska se ut. Och om hur många tränare har du? 3 stycken. Okay. Och du är en del av All-Star-teamet med Alexander Gustafsson, Ilir Latifi. Mm. Och brorsan också, eller? Daniel också, ja. Ja, då går vi in i hur själva campen ska se ut. Det är beroende på hur själva motståndet ser ut. Om det är en kille som gillar att brottas mycket, då anpassar man campet för
en brottare lite grann. Då, men det är fortfarande, ja, då kör jag min, då har jag min fystränare och då kör vi två pass om dagen, morgon och kväll. Ett morgonpass kan se ut allt från en fysträning då man kör med vikter till exempel. Det kan se ut från en löpning, från att köra på boxningssäck och på plattor och så vidare. Så det är liksom det är kombination av det hela som vi kör. Lägger du extra mycket fokus på det som den andra personen är duktig på? Just de veckorna? Ja, just när vi kommer till fightingen, om man säger sparring då. Då försöker vi alltid lägga till att det typ han har lite brottningsstil, killen, som är lik mitt motstånd. Så han försöker anpassa sig lite till motståndaren så att man får in det lite i nervsystemet. Ja. Ja, jag ska inte avslöja för mycket. och alla, men det här viktdelen är liksom en vetenskap i sig som jag förstår. Det är många som kör typ som de väger 2 kilo för mycket precis innan de ska fightas och sen så går de ner i vätska innan matchen och sen fyller de på vätska. Gör du också så eller? Ja. Jag, alltså vanligtvis väger jag runt cirka 80 kilo. Men när jag ska tävla så är det 70 kilo jag tävlar i. Och du ser hur jag ser ut just nu. Går du ner 10 kilo? Ja. Shit. Mm. Varför fightas man inte den kiloviktklassen där man är vanligtvis? Vet du hur jag fick det svaret? Det var när jag gick i VM i thaiboxing 2009. När du kollar liksom, när du kommer upp till de stora ligorna, då ser du att om du väger och går runt i 70 kilo vanligtvis och du ska se dina motståndare, de ser ut att väga 80-90 kilo. De är typ dubbelt så stora som dig. Så då inser du att du måste också gå ner. Att om jag går runt i 80 kilo, jag kan inte tävla 80 kilo för de ser ut som att väga 100-120 kilo. För de är bara rådeffade, de har inte en droppe fett i sin kropp. De har ju kramat ut allt ur kroppen. Så då blir du också tvungen att gå ner liksom. Ja. Hur mycket kan man droppa i vätska? Hur många dagar innan så droppar man i vätska? Jag brukar som så, i hela mitt camp, då har jag liksom ett kostschema som jag följer. Det är liksom äta bra i allmänt. Vad kan det vara? Det är liksom inte så mycket kolhydrater och så, eller? Nej, det ska vara bra mat. Mycket grönsaker, mycket sallad, mycket proteiner, fisk, kött och så vidare. När du har kommit till matchveckan, när du är på hotellet och allt det här, då brukar man brukar ta bort salten och sånt. För salt binder ju vätska. Så du käkar en köttbit utan salt liksom? Ja. Så man hoppar in typ i bastun. Så att du ska typ svettas bort. Så då måste du liksom tajma in dig rätt till invägningsdagen. Och invägningsdagen är dagen innan? Dagen innan match. Du skulle inte typ känna igen mig för jag skulle vara så smal. Och du vet, man är bara typ ben och skinn. Liksom, för man är ju så nerbantad. Kampsporten, det är jättetufft psykiskt. För att du går ner de här kilorna. Du är på ett nödläge om man ska se så. Det bara tänka en själv. Liksom, bara när man är hungrig. Man har bara humöret där. Man är så här. Jag gick ner 5 kilo min senaste vecka. Min senaste match på matchveckan. Jag gick ner 5 kilo på en vecka. Då äter du mycket mindre också? Du dricker mycket mindre? Ja, då äter jag liksom. Jag har ett tidsschema. Jag håller mig på dagen. Och sen så liksom tar jag bort dagen innan match. Då har jag på mig svett direkt och sådana saker. Och inget vatten eller? Nej, man stänger av vattnet ett par timmar. Nej, det är nästan, vad är det? Vi ser dagen innan invägningen typ på eftermiddagen där så får inte du dricka någonting alls. Så det är jättemånga timmar. På kvällen ska du sova, du är helt torr. Nej, men det är extremt alltså. Det är det. Efter invägningen, när man går upp på den här vägningen, du är under 70 kilo. Då sätter du igång och bara tokdricker vatten igen, eller? Alltså jag inte tokdricker, för du har ju liksom, du har en hel vecka har du liksom stegvis krympt ner hela matsäcken och alltihopa. Då får du liksom sakta men säkert successivt börja återhämta dig. Du har bara en dag på dig. Ja, så det är en konst i hela. Det är liksom, du kan inte bara ta en människa bara ut från gatan och bara nej, det här måste du ha gjort många år för att kunna göra det här. Då har jag min tränare, fystränare som har ett schema. Ett program då som jag följer efter invägningen, då dricker jag lite grann för du vill bara ha vatten efter invägningen, mat finns inte ens på tanken,
Nej, men så börjar man dricka lite vatten och då har man återhämtningsdrycker, Vitargon och såna här saker. Så småningom så bygger man sig efter det sakta sakta, så äter man typ varannan timme och så vidare. Så efter att ha klarat invägningen, det är ena matchen, sen ska du tävla imorgon också. Ja, då kommer det värsta. Ja, för invägningen liksom, nu när man berättar så går det snabbt och sådär, men ska man göra det, då är det så här, wow, jag har aldrig varit med om det här i mitt liv. Men i alla fall efter invägningen, det är en otrolig känsla. Man uppskattar vattnet så himla mycket. Det. Men känner du dig frisk och kry när det kommer till match? Ja, det gör jag. Alltså det, ja. Ja, det gör man. Men alltså det är klart att det påverkar ju lite grann. Ja. Det tror jag. Finns det de som tänker annorlunda och inte kör de här vattendagarna? För det känns som att alla gör det. Ja, alla gör det. Det finns ju folk som går ner från 90 kilo till 70 kilo. Alltså du förstår vad jag menar. Det är helt sjukt. Ja. Så då kommer dagen efter. Du vaknar upp där. Du är lite piggare, lite fräschare. Mm. Då är det matchdag. Mm. Vad händer? Då kommer man till arenan då. Är ni redo? Då kommer man till arenan och det är som en gladiatorfilm. Du kommer dit, 50 000 live på arenan. Du hör bara wow, wow. Du hör det här, du vet. Mm. Hela publiken och det är som en film. Kan du ta in allting liksom? Nej, jag märker allting. Då hör man ju publiken och alltihopa. De vet man, ah, shit, snart är det min tur att kliva in där. Så går du in till omklädningsrummet. Då har du hela Athletic Commission där. Du har ett par andra fighters beroende på vilken omklädningsrum och så vidare. Då kommer de dit, börjar de linda dina händer. UFC har speciellt anställda för folk som linda händer. Absolut högsta världseliten. Och börjar du tänja på kroppen, värmer upp. Sen, om vi ska spola fram det lite, så kommer de knacka på dörren. David, 10 minutes. Du hör hela arenan och allt det här. Hur är det med adrenalinet då? Ja, det är klart. Man är lite nervös. Det är man. Lite eller? Ja. Nej, men liksom, jag kör. Nu är det dags. Nu kör vi liksom. Let's do this. Kommer jag, 5 minutes left. 5 minutes. Så har du 10 kameror runt om dig. Det är ju live. Ja, det är live på Fox Sport. Ja, så kommer reklamen. Ja, så börjar de lightweight, David, ja, och så vidare. Så kommer man in dit. Så börjar man gå genom korridoren från omklädningsrummet till du ska vänta på din walkout-song, din entrélåt. Och så står du där, så ser du. Du är inte exakt i arenan, du är precis vid gränsen med de här UFC-människorna. De som jobbar för hela UFC och Fox Sport och ESPN, alla de här. Så hör du, så börjar de. När det är din tur att kliva in där, då visar de dina tidigare matcher. Du ser allt det här eller? Ja, jag hör ju det. Jag hör det. De har ju stora skärmar runt hela arenan. Så man kan ju se på mitten där under själva oktagonen. Och sen när den reklamen är klar, så börjar min entrélåt. Vilken är det? Vi har den här Bethards. Vi har en speciell. Som den börjar först i början. Och sen kommer den här syrianska fotbollssången som brukar komma. Jag vet inte, det blev bara den. Så går man in där, så är det massa publik som vill typ så här, high five och klappa händerna och sådär. Men jag försöker alltid behålla koncentrationen. Det är typ som ett tunnelseende då in till oktagonen. Det är då det blir tokfokus, ja. Där när musiken är på. Ja. Då är det avstängt. Ja, när man går där i walkout. Så innan du kliver in där i oktagonen, då är det, ja, du ser runt om. Det finns folk som sitter högst upp på arenan. Du knappt ser dem, det är så stort. 50 000 människor packade. Ja, det är jättestort. Det var ju en där Floyd och Conor tävlade på den arenan. Och runt om så då, det är bara massa Hollywood. Paris Hilton, Dan Bilzerian och du vet, det är jättemånga. Så då kontrollerar han mina händer. Kolla igenom fötterna, man kollar då alltihopa, då lägger han vaselin på ögonbrynen. Allting ser grönt ut, välkommen in, då kliver du in där i oktagonen och så ser du andra sidan där. Så kollar man öga mot öga, ser man sin motståndare på blåa ringhörnan eller röda ringhörnan. Vad tänker du då? Nu är man här liksom. Nu är det liksom det är live här och nu. Man har gjort det många gånger. Så nej, men man känner sig att man är hemma liksom. Mm. This is my home.
And the opponent is my guest. Han är min gäst. Då kommer Bruce Buffer in där. Ladies and gentlemen, så börjar han liksom we are, så introducerar han varje it's time, så börjar han we are live. Så kör, vi brukar alltid köra en stare down med Bruce Buffer också, liksom han är helt inne, liksom håller mikrofonen from Sweden four times, så liksom introducerar han dig. Det är verkligen liksom så här fire. Show, du vet. Man ser hans blodådrar i ansiktet. Han är helt vet, inne. Så när han kickar igång en ordentligt, så kommer domaren in, stänger om oktagonen, går han igenom reglerna och lite sånt, bara enkelt. Round one. Hur länge liksom håller nervositeten i sig? Är det till? Nej, alla blir nervösa, men det gäller att hantera det på olika sätt, och det är bra att vara nervös. Mike Tyson var nervös inför sina matcher, han till och med tjurade inför sina innan matcherna. Ja, men Nate Diaz, en av de största stjärnorna, han säger att jag mår fysiskt och psykiskt dåligt innan varje gång. Det är extremt. Jag hatar den känslan. Jag brukar säga, när du väl står där inne, då är det minst, då är det 90% det mentala. 90% det mentala. Hur bra konditionen du har, hur bra tekniskt du är, när, hur stark, etc, etc, etc. Har du inte ett bra psyke, ja, och självklart hjärta också, då... Hur bygger du upp det psyket då? Alltså det är svårt att säga, bara bygga upp det så. Man måste ha det lite i sig på något sätt. Alltså du måste vara en... Du måste ha det mentala. Från början? Du tror att man föds med det lite? Man föds med det. Typ att när du är ute och springer. Jag blir trött. Jag ger upp. Fan, det är för jobbigt nu. Jag är för trött nu. Även om man kollar på allt med stora entreprenörer och så vidare. Alla är där de är. För jag är utbildad inom bygg. Jag har ju varit på byggbranschen. Om man kollar mycket platscheferna, de är före detta idrottare och ganska höga nivåer och så vidare. Så att man ska ha tävlings. Så... Det är därför det är kul att ha det här. För det är liksom den ultimata mindsetet. Och det är intressant att höra liksom hur du tänker inför det. För det finns ju många entreprenörer eller säljare eller andra som så här, ska ringa i det där samtalet. De tycker det är lite jobbigt att prata med en vd. De tycker det är lite jobbigt att starta det där bolaget. Vad ska andra tycka och tänka om mig? Liksom? Du går in i en bur och du kan torska den och bli knockad. Och det är både fysiskt och psykiskt jobbigt att ha den mot... Alltså, det finns inget att förlora för dig. Liksom. Alltså, det finns ingenting som går att jämföra med hur du testar dig själv inom att kliva in i den där oktagonen. För du möter verkligheten så högt det går. Alltså så. Det är på riktigt. Det är live. Det här och nu. Så du kan vara hur... Jag har sett folk som har varit hur duktiga som helst på träningarna. Typ om du skulle visa om du är en duktig kock. Du är jätteduktig på att laga mat. Men sen plötsligt kommer TV4 och filmar dig när du står och lagar mat. Så börjar du typ skaka och du börjar inte göra lika god mat som du brukar göra normalt, för att bara en kamera plötsligt kom fram. Och det är samma sak även när jag kliver in där inför 50 000 live och hela världen, ja 20-30, alltså hur mycket journalister, alltså alla möjliga runt om hela världen, det är så mycket. Så återigen, måste vara stark, det mentala. För det, jag har jobbat med fotboll och spelat fotboll och sådär. Och i en fotbollsmatch, man är 11 personer i ett lag. Du är kanske 80:e minuten, du är helt slut i benen. Så där. Vi hade en fotbollstränare tidigare, Alexander Axén från Örebro. Han var här och sa att det finns ingen chans att fotbollsspelare når sitt max av vad de kan prestera. För du är aldrig så trött under 90 minuter så att du inte kan springa några steg till. Så det finns ju, som du säger, det är ju psykiska som gör att fotbollsspelare efter 80 minuter kanske inte orkar springa extra mycket. Men de har råd att vila lite, de kan vila. Men du står där mot en annan person som vill slå dig i huvudet och sparka dig i huvudet. När du är helt slut, vad tänker du då? Kan du komma ihåg det, eller är du bara för mycket fokus för att komma ihåg det? Ja, alltså jag har kommit ihåg från... En match där till exempel, då man har varit helt slut den sista ronden, då är det liksom ditt hjärtat som, då går du ur på adrenalin. Alltså, det finns ingenting som heter kondition då. Det är ditt psyke och ditt hjärta som kommer in då i bilden. Om du förstår vad jag menar. Tror mig, jag förstår inte vad du menar, men det är därför jag vill höra. Det är liksom att du ska liksom
över de här smärtgränserna och sånt, det här med utvecklingen, om du förstår vad jag menar. Du går bort från the comfort zone. Du måste få bara stänga av kroppen, att du inte lyssnar, alltså du hör inte din kropp. Hur mycket den än säger David, jag är helt slut, David, jag är helt, det är det mentala och ditt hjärta som kommer in i. Och du känner liksom inte verken längre, eller? Jo, man gör det såklart, men det är det mentala. Det är hjärnan som man måste liksom, nej, jag ska greja det här. Jag är inte klar ännu. Jag har en minut kvar. Och jag skiter i om hur trött du är eller inte. Det är bara vila när du är klar. Det är så, tyvärr. Det är sanningen. Ja. Det är så. Om man ska liksom ge upp så fort man blir trött. Du, i allmänt liksom. Har du alltid varit så? Ja, det är därför jag är det, där jag är idag. Hade det varit så lätt så hade alla varit där idag. Även om man kollar på stora entreprenörer idag. De har inte kommit där av en slumpmässigt på att halka bananskal eller något sånt. De har kommit där de är på grund av att de har kämpat och de har liksom, de har jobbat hårt. Det är därför jag blir så glad så när jag ser väldigt stora framgångsrika businessmen och etc. Stora entreprenörer. Jag har träffat massor med alltså, jättestora entreprenörer. Alltså, från Amerika och etc. som har lyckats äga massa med hotell i Las Vegas och etc. Jag blir så extremt glad när jag ser såna där människor, för att jag vet vad de har gått igenom för att komma dit de är, hur mycket de har kämpat för att komma dit de är. Vissa kan bli bara avundsjuka på de där människorna, men de där fattar ingenting. De där har inte gått igenom det här jag pratar om, liksom det här kämpande. Jag har gjort det, jag vet vad det krävs för att komma dit jag är idag, det man har åstadkommit, prestationer och allt det här. Jag vet, det enda jag kan bara säga till alla där ute att ingenting kommer av sig själv här i livet. Det är hard work and dedication. Det känner du att du blivit mer ödmjuk genom att ha gått igenom hela den här fighting-livet? Det låter som det. Med tanke på att du säger att det finns vissa som inte fattar, de blir avundsjuka, men det är för att de inte har gått igenom resan själv och fattar vad som innebär. De bara drömmer sitt liv liksom. De lever inte sin dröm. Och de bara fortsätter med det. Det går bara runt. Ingenting händer liksom. De sätter inte in arbetet. Man måste liksom sluta drömma och hålla käften och ut och jobba. Bra sagt. Har du något tips till dem? Alltså hur de kan sluta fantisera, hoppa in i verkligheten. Vill du nå det så kan du göra det, men du måste liksom börja liksom jobba hårt. Sen kommer det massa med grejer. Sen kommer det hinder på vägen och så vidare. Det är tufft och allt det här. Men du måste tro på dig själv. Du måste ha disciplin. Jobba hårt. Men så du gör ingenting speciellt när du inte fightas och när du inte tränar, alltså på All Star och så, psykologiskt? Du har liksom ingen mental coach eller? Nej, så jag har aldrig varit hos en psykolog i mitt liv. Ja, men enklare tips sådär. Men ingen som mental ingen coach psykolog och sådär. Nej, det har inte jag. Jag känner att jag på något sätt kan, jag har alltid kunnat prata med mig själv, vilket är ett starkt, en bra styrka som jag har. Jag kan prata med min kropp. Vad är du för mål nu då? Ja, det är bältet som jag sagt från första början när jag kom in till UFC. Du har ingen match bokad nu va? Nej, ingen match bokad. Vem är drömmotståndet nu? Jag vill möta mästaren, han som har bältet. Men vem är det då? Det är Khabib, han har bältet idag. Men han är upptagen? Ja, men saken är den att man måste stå på kö. Jag brukar säga att man måste ta en match i taget. Rom byggdes inte över en natt, så det tar sin tid. Om jag fick välja själv så vill jag vill möta mästaren. Ja. Hur länge tror du? Vi satt och pratade med manager om det här och han sa att några matcher till, vi pratar om kanske 3-4 stycken. Är målet nu att möta någon topp 10 klassen? Ja. Hur mycket är det liksom personligt varumärke som avgör där nu? Att du ska synas, du ska vara aktiv på alltså, Instagram, du ska provocera någon fighter du vill möta. Mm. Illir håller ju på att provocera nu DC. DC, ja. Hur tror du det kommer gå där? Ja, varför inte? Det vore sjukt fett. Ja. Men vad är det som krävs nu för att du ska möta en topp 10? Är det nu bara att det är vinna matcher. Ja, det är vinna matcher. Mm. Kommer du köra i höst tror du, eller? Innan nu 2018 kommer jag tävla. Det kommer jag göra. Sen när det blir är det inte exakt bestämt än, men när och var, vi håller på. Ja. Hur mycket psykologiskt krig är det också? Det är mycket. Presskonferenser, sociala medier och så. Ja.
Där är ju Conor kanske bäst i hela gamet, eller? Ja, han är duktig. Conor är jätteduktig på det där. Han har det i sig, du vet. Conor är ett specifikt fall om man kollar i hela världselit, alltså hela alla atleter, alltså överlag. Alltså jag har ju tränat med Conor, vi har sparrat tillsammans, vi har gjort jättemycket, vi har liksom, ja. Alltså Conor, det är en vanlig människa. Men grejen med han också, det får inte man glömma, att han har ett helt land bakom sig. Han har hela Irland bakom sig. Så det är någonting som gör jättemycket. Och både psykologiskt och varumärkesmässigt. Ja, men det, ja, absolut. Tävla Conor i typ i Saharaöknen. Mm. Jag lovar dig, du kommer se hela Irland där. Mm. Du kommer se flygplan landa. Alltså, ja. Till exempel så det är det som också gjort Conor så stor som han är idag. Så det är också viktigt att typ man stöttar fightersarna från Sverige, att det är någonting viktigt. Hur mycket tänker du på dig själv? Alltså, är det någonting du lägger mycket tid på? Hur du ska göra för att få rätt matcher, eller fokuserar du bara på fighterna? Alltså, 100% ärligt. Ja. Nummer ett, det gäller att vinna. Sen med vinnandet kommer allt annat. Det är liksom med framgång så kommer allt annat. With success, then everything else comes. Men självklart, det är liksom, jag har ju lite det att jag var mig själv liksom. Jag brukar bjuda på lite show. Jag brukar komma med lite roliga grejer, typ att jag brukar säga typ, du sjöng på en presskonferens. Ja, jag sjöng på en Viva Las Vegas. Ho ho ho. Jag brukar lyssna på country music också. Det är sköna. Jag gillar musik överhuvudtaget. Country music. Ja, bland annat. Mm. All musik som är bra gillar jag. Sen så brukar jag vi hade ju den här Take Care of Your Underwear. Vad hände där? För de som inte har sett det, så det var på Ultimate Fighter. Berätta. Så att jag har liksom alltid, det har varit alltid grejer som sticker ut så där lite, du vet. Men det är liksom, jag har alltid velat att du ska säga, jag är alltid mig själv. Vänta, du kommer inte undan den där. Du var på Ultimate Fighter. Du kommer inte undan. Den där, det är en gåta. En gåta som aldrig går att lösa. Det var på Ultimate Fighter. Du var i Conor McGregors team och sen så var det ett annat team. Och det blev en brawl. Ni började, det var lite tjafs sådär mellan de två olika lagen. Mm. Det var ingen fight, men det blev lite små tjafs. Och sen du pekar mot, vad heter han? Han är ju Cody Garbrandt. Han tävlade ju förra veckan. Precis, och torskade. Ja. Igen va? Andra gången tror jag. Ja. Ja, och du pekar mot honom och du säger, och han är i motståndarlaget. Du bara, take care of your underwear. Vad har du tänkt det där? Det där också, du vet. Det du menar var försiktig eller? Typ, lägg inte näsan i blött. Okay. Men det är en gåta den där fortfarande. En gåta som YouTube-fenomen. Ingen kommer kunna lösa. Vi har i alla fall tagit upp den. Den där vart ju jätte... Den var populär faktiskt. Jag kommer ihåg efter när vi kom ut på huset, när vi var på, jag var i rummet, såg jag Fox Sport. Now on Saturday, The Ultimate Fighter Season 22, Conor McGregor vs Faber. Och som visade den, visade om dem det där klippet om och om igen. Det var som en reklamgrej, typ som att folk ska kolla och vi vill se klart vad som hände. Så gick den på tv hela tiden. Jag bara, fan, typ, vilken rolig. Vi har ju sett varandra efteråt, Cody, på galerna och så vidare. Så jag brukar skoja man. Jag bara, is your underwear clear? Han bara, yeah. Han bara, de är rena, jag har tvättat dem. Alltså den här sporten, jag skulle säga, det är mycket showbusiness som ingår i hela. Typ att man, vi ser om man står på en presskonferens och liksom man börjar göra lite show och så lite. Det ingår lite, det är lite part of the game. Efteråt så typ tar man varsin öl tillsammans efter en match liksom, där man har, men det är inte så att man ska säga man hatar varandra, nej. Efter matchen då är det inga konstigheter, alltså man kramas och liksom, jag har suttit och tagit en bärs med motståndare efter matchen liksom. Men allt det här innan, det är showbusiness. Det är jättemycket showbusiness. Som Conor och Floyd. Alla de där, de åkte ju runt och hade de här
Alltså jag kan säga att jag kan nog tänka mig att de till och med åkte i samma flyg från stat till stat. Alltså förstår vad jag menar? Det är mycket showbusiness. Det ingår också. Det är roligt och det är ju kul att se sånt också som tittare. Och det är ju det jag menar liksom. Hur mycket tänker du på det också? För det är ju en del av det. Det finns ju, även om du vinner 10 matcher så kanske det finns någon som har vunnit 10 och förlorat 2 som får chansen före dig på grund av att den har synts lite mer. Ja. Finns det något så här, har du någon så här tanke på varumärkesmässigt vad du vill vara för typ av person och lite så? Alltså min stil är ju att, hur ska jag säga, mitt varumärke är att jag är en extrem duktig atlet. Jag är duktig på det jag gör. Jag ger en hög kvalitet av min fighting, det jag gör för något. När jag väl står där inne, det är inte så att jag står och står och vevar och liksom gör som här unprofessional. Jag är liksom, det är tipptopp. Det är liksom, det är något, när David står där inne och fightas, det är något som man inte ser varje dag. Jag ger absolut högsta världstoppen, det högsta, absolut högsta kvalitet du kan få av riktig fighting. Sen jag har entertainment också i mig. Det har jag. Det är det som är kul med dig också. Du är den lite mer färgstarka. Absolut. I Sverige som bjuder lite mer. Jag är den att jag är duktig på det jag gör. Och så har jag även grädde på toppen där jag bjuder på lite show. Och det är det som jag tror också många företag också, många andra allmänt, alla professionella människor kanske gör lite fel ibland. De bygger upp ett paket som ser så schysst ut, är roligt eller har någonting. Det är typiskt att gå till restauranger. Mm. Det är skitfint där, allting är superfräscht. Sen kommer maten och den är skit. Mm. Och då är det ingen idé. Då funkar det ju inte det. Först måste man ha kvaliteten och sen bygga på gräddet på moset. Otroligt bra sagt. Ja, det var i stort sett du som sa det. Så att jag snodde dina ord bara. Men du kan inte hålla på hur länge som helst. Säg att du slutar, du är 40. Tänker du vad du ska göra efter det? Man måste ju tänka lite på att inte bränna alla cashen. Försöka göra lite goda investeringar. Har du börjat med några? Nej, jag kollar lite grann fastigheter och sånt. 5 år minst i alla fall. 5 år till kommer jag kunna hålla på med det här. Än så länge jag klarar mig bra, skadefritt. Du har aldrig haft några operationer? Nej, inte så jättestora. Nej. Jag klarar mig ganska bra från stora skador och sånt. Det är för att jag håller alltid igång med så här pre-rehab. Skadeförebyggande. Så att man inte väntar tills man har blivit skadad. Och sen börjar för... Det kan vara lite för sent. Så jag försöker alltid hålla igång med... Jag har ett par övningar som jag kör med vikter, hantlar, gummiband och så vidare. Där du bygger upp din kropp. Har du blivit knockad någon? Nej, knack. Inte det. Vad är den värsta skadan du har haft i buren och fortsatt köra? Har du brutit någonting? Ja, revbenet. Är det sant? Ja. Och du fortsatte? Ja. Hur länge då? Hela matchen. 3 ronder i själva matchen. Ja. Det var i andra ronden där i början. 10 minuter körde jag med det. Men du visste om att det var brutet eller? Alltså, inte direkt. Men jag kände att det var något som inte stämde. Sen efteråt så gick jag till läkaren och allt och då såg de det på kameran och allt att det var 4 månader som jag inte typ kunde, det var hemskt. Hur är en dag på All-Star? Tränar ni alla tillsammans? Ja, vi har ju tävlingsgruppen som vi kör. Då kör vi liksom, då tränar vi tillsammans, kommer vi dit, skämtar lite med varandra, värmer upp och sådär. Och så när det är dags för träningen, då kör vi, då är det slutsnackat och då är det träning liksom. Då kör vi. Typ som idag ska vi köra grappling. Då är det en hel timme då vi kör 5 minuters ronder, bara sparring. Där man växlar motståndare då på marken. Det är typ brottning mer? Ja, på marken. Jutsu och lås och allt det här. Så. Är det fortfarande jobbigt att utveckla de bitarna du är mindre bra på? Det där var i början enormt. Jag kommer ihåg när jag var helt ny i själva MMA. Då var det det var ju de här markbitarna. Jag tyckte ibland, vad håller jag på med typ? Så vissa, det var i början, men det var liksom bara in i djupt vatten och liksom, du vet det här, det är ju uncomfortable vid liksom. Men det var bara att köra och nöta. Det här var ju att bygga mjölksyran för kroppen liksom. För det var ju nytt för kroppen. Hålla på och rulla i marken och sånt. Men sen efter en lång period då har man kommit över det där. Jag har några avslutande frågor. De är stenhårda. De är riktigt, riktigt farliga de här. Är du redo? Börja med första. Du får bjuda in vem du vill in i buren.
som inte är fighter, vem skulle du tagit in? Som inte är fighter, mm, och möta han? Cristiano Ronaldo. Okej. Caesar sallad eller kebab? Caesar sallad. På riktigt? Vad är ditt favoritkäk? Jag gillar protein, kött, T-bone steak. Och ett glas vin på den. Om du skulle få sitta här och chilla med någon i loungen, en kopp te. Du får intervjua någon annan i hela världen. Det får inte vara Cristiano Ronaldo, ja, för han har du i buren. Ja. Vem skulle det vara? Tyson. Vad skulle du fråga honom? Allt. Himmel, jord, allt. Allt. Har du träffat honom någon? Vet du, just Tyson har inte jag gjort. Ja, för jag såg ju på din Instagram, du hänger med Floyd Mayweather och Dana White såklart, Joe Rogan, alla de här. Mm. Vad har du någon skön historia? Ja, många sköna historier, men senast jag träffade när jag var i Vegas så var jag med, faktiskt med Snoopy Dogg. Okej. Okay. Ja, han var skitskön, vi skämtade allt, men han rökte för mycket. Var han hög på plats? Ja, så jag fick ta lite avstånd, jag har varit också nära. Just det. Fan, du kan ju åka dit. Alltså, det var som en hel dimma runt om själva där han stod hela. Sant. Men var det här på arenan? Nej, det här var en helt annan grej. Okay. Det var en grej som jag ett var... event? Ja, de hade bjudit ner mig till Vegas, så vi var i hotellet där, så han rökte så mycket så jag var tvungen att typ andrahandsrökande. För hur är det med de här USADA? Ja, de är stenhårda. För de kontrollerar så att ni inte tar droger och enhancing drugs eller vad heter det? Vad fan heter det? Anabola och sådana grejer. Ja, det är stenhårda kontroller. Alltså jag varken röker eller du vet ingenting sånt. Det är bara de är ju på er hela tiden, hör jag. För de måste ha koll på exakt vart ni är hela tiden, eller? Exakt. Och de kan komma och knacka på dörren när som helst. Oh ja, nej, men de gör ju spontan besök. Gör de det i Sverige också? Ja, innan match till exempel. Så kommer de. Har de gjort det på någon i All-Star? Knackat jo, på? De har gjort på mig. Vadå, de kommer hem till dig bara och knackar på? Ja, de ser vi från dopingkontrollen. De kommer hit och så vill de ha spontan besök. Så jag brukar säga alltid, ni är mer än välkomna. Kaffe eller te. Slå er ner liksom. Så nej, men då brukar vi liksom... Och kollar de blod och, och urin och... urin och sånt. Så, vilken tid kommer de på dygnet? Det är blandat. Mitt i natten kanske? Ja, nej, inte mitt i natten kanske, men... Det kan vara allt från 6 på morgonen till eftermiddagen och mitt på dagen. Och så det är liksom... Är det sant att om du åker till typ Moskva, då måste du skriva i en app till dem? Ja, det är stenhårda kontroller. Om jag ska åka typ till, nu tar vi till exempel, om jag åker en helg till Göteborg, då måste jag skriva att jag är den veckan. Ja. Är det en app ni har då, eller? Ja. Och då skriver du, jag kommer vara i... Så skriver jag location och vart jag är någonstans. Och från fredag till söndag till exempel. Datum och så vidare. Gör de kontroll inför varje match också? Ja, det är för att man inte ska kunna... fuska liksom med steroider och sånt. Så. Men jag tycker att det är bra. Det är sjukt bra. Ja, så inte man, så det är kontroll liksom, att du inte möter folk som är dopade och så vidare. Favoritsvordomen i buren? Ärligt nu. Tycker du för andra? Nej. Du är våghalsig annars, men det här var fegt. Det är min action som talar, det är inte munnen. När jag är där inne, då är det action som talar. Då är det. Inga orden har varit i presskonferensen. Och... Jag tänker så här, om jag skulle möta dig i liksom en mörk gränd, jag har precis baxat ditt bälte som du har fått. I drömmen eller i verkligheten? Det här är verkligheten. Ja. Jag har repat din bil också. Då skulle jag vara sjukt nervös. Och jag tror inte jag skulle kunna springa ifrån dig, för jag antar att du är lite snabbare än vad jag är. Men då skulle jag vara sjukt rädd. När är du riktigt rädd? Alltså faktiskt ormar. Så du kan stå där mot en 70 kilos men ormar då? Ja, jag vet, jag känner bara så här, just ormar, det är verkligen så här uncomfortable. Jag vet, så här, och insekter och så då? Ja, de också, typ så här någon skorpion eller något sånt. Det skulle vara typ spindlar. Det beror på, det finns ju de här vanliga som, de är ingenting, men det finns de här håriga, äckliga. Fan, alltså. Då är det plattan i mattan, du vet. Då springer du lite snabbt. Rally Harry på E4.
Gustafsson, din lagkamrat, han har ju skrivit en självbiografi redan. Han är ju, vad är han? 30, 31, 32, 33, någonstans där. När du skriver din, när du är 150 år gammal, du är klar med livet där. Vad står det i sista kapitlet på din karriär? Följ ditt hjärta, gör det du tycker om. Och det blir du bäst på. Man ska göra det man tycker om i livet, oavsett vad det nu än är. Och ja, det tror jag att man blir även bäst på också. Men det där är ju det vanligaste som finns, att folk hamnar i andra saker som de inte vill göra för att andra vill att de ska göra det. Och då blir de inte bäst på det de gör liksom. Men det är bara, hur får man de personerna att bara... Alltså man ska ju testa på lite olika vad man... Men jag tror när du väl har hittat det, då har du hittat ditt svar ganska enkelt, vad du kommer vilja hålla på med. Du kommer märka det direkt. Alltså om det, tycker du om det, så då är det här du kommer vilja hålla på med. Och livet liksom, man lever en gång och man ska ta vara på den gången också. Man ska aldrig ångra sig i livet. För jag har hört att många har sagt liksom, fan jag var yngre, fan att jag inte gjorde det där, jag skulle ha satsat på det där, jag skulle ha gjort det där. Och sånt är inte kul att höra. Så liksom, gör det, ge dig en chans. Ja, lyckades du eller inte, då har du gjort ditt försök. Nu kan du ta det vidare till nästa steg. Du kan liksom, du kan köpa saker och ting, men tid kan du inte köpa. Om du reser utomlands, du har slösat pengar till exempel, men du kan ju jobba tillbaka med pengarna. Men tiden, minnen, allt du vet, det går inte att hitta igen. Bästa tipset. Nu det där sista kapitlet, den frågan var egentligen om din karriär, så nu har du svarat på min nästa fråga, vad det står sista kapitlet om livet. Så den har du svarat på. Vad står det om karriären, bara UFC-karriären? Viktigast är det, mitt mål, det är ju bältet som jag har sagt. Sen när det kan vara imorgon eller om ett år, men det är bältet såklart. Den får vi se efter det, vad man gör sen efter man har gjort klar sin karriär som en atlet. Om de ringer dig imorgon och säger Conor har skadat sig, you're up against Khabib, eller inte imorgon, de ringer en vecka innan, ställer upp 100%. En grej som jag varit sjukt nyfiken på när jag kollar på matcherna, när ni är klara, ni håller presskonferensen och allting, blodet är borta, ni har torkat av allting, hur känns det dagen efter när ni vaknar upp? Man är ganska utmattad. Har du ont i huvudet? Det är från fall till fall. Ibland så vill man typ ut och man vill bara byta om kläderna och så vill man dra på efterfesten till exempel. Ibland vissa gånger så har man bara vill att bara ta på sig en short t-shirt, dra till ett skönt relax, bara typ i hotellet där en bubbelpool och sånt, hoppa in och liksom bara sitta och prata typ om matchen och eller kvällen och så vidare. Så det har varit från fall till fall. Men ja, det har varit gånger där man har liksom haft lite kanske huvudvärk. Man har känt sig trött efter matchen. Så det har varit faktiskt, det har varit olika gånger från match till match. Men hittills har det varit bra faktiskt. Ganska bra. Du ser ganska fräsch ut efter matcherna. Du blir nästan aldrig rörd typ, känns det som. Det är klart du blir det liksom. Men hur lång tid har det tagit som längst att bli återställd liksom, att du är fit for fight igen? Det är också från fall till fall. Men den längsta, är det en månad? Ja, i alla fall en månad där någonstans, för att hinna läka sig efter matchen. Men du har alltid ont någonstans dagen efter? Ja, det har man alltid efter match, mer eller mindre. Om det är foten, knät, om man får katt, läkaren behöver sy in huden och så vidare. Så får jag ner och badar och sånt, då får jag på mig att det är en plåsterbit så att inte solen. Så ibland inte jag fått katt, bara yes vad skönt, nu slipper jag plåster och allt det här. Jag kan hoppa in i saltvatten och poolen och allt det här utan. Vad är det sista tipset du vill lämna då med till alla som lyssnar liksom? Vad för att ta sig dit man vill? Alltså i livet så finns det ingenting som är bara så enkelt. Nej, men det kommer av sig själv och det är enkelt. Nej, det är uppoffring. Man måste kämpa och slita och det finns ingenting som är alltså enkelt. Bara för att du har blivit trött så ska inte du sluta liksom.
Du måste kämpa. För jag själv, det finns ingenting som är jätte, som är enkelt bara för mig så här. Men liksom, jag har kämpat fastän det har varit jobbigt, fastän jag har varit trött, och jag har trott på mig själv. Och det är jättemycket saker som är viktigt, och liksom man måste tänka på. Det som jag tycker är det bästa i allt det här, det är tålamod. Att ha tålamod, för du har varit flerfaldig mästare och du vill fortfarande ha ett bälte till. Och du har tålamodet att vänta liksom och ta dig dit. Det är det jag tar med mig. Och sen har det varit sjukt kul att lyssna på allting från livet hit. Syran är inte fighter, eller? Hon är den enda som inte fightas. Hon hade kunnat bli duktig. Okay. Möta de här Joanna och alla de här. Hon har ju följt vår resa sen vi var små, när vi gick våra matcher till exempel. Vad var hon? 7-8 år gammal, sprang runt i Globen och de här med som här VIP. Sprang runt i omklädningsrummen och sånt. Så hon har ju följt vår resa och sånt. Men brorsorna fick ta hand om det istället. Ja, vad händer nu då? Nu ska du iväg och träna, eller? Ja, ska iväg och grapplas lite, ja. Hur liksom när du är off-season? Nu är det bara att hålla igång lite grann, eller? Hur mycket tränar du nu? Cirka ett pass om dagen. Nu håller man igång liksom. Vad gör du resten av tiden då? Njuter av den härliga sommaren som vi har nu. Nej, men det är allt möjligt. Av att käka gott, umgås med nära och kära, ut och fiska, åka båt och etc. Så lite sånt. Grymt. Jag ser fram emot att se vem du får i nästa, och när vi får se dig igen. Och det blir säkert innan årets slut då. Och så får du, fan, du får ju komma tillbaka hit och uppdatera oss. Absolut. Tills du får bältet, och så får du komma tillbaka då också. Absolut, det ska jag göra. Och ni kan följa David Tamer på Instagram och Facebook, eller? Twitter. Facebook. Oftast på Instagram brukar jag. Instagram. Ja. Följ David på Instagram och se vad han har för sig. Och sen, lycka till. Tack snälla. Vi stänger ner. Kul att få vara här. Ciao. Tack.